Ja, nej, jag tänkte bara visa en jävligt smidig grej med Cubase här. Jag ställde in snabbknappar på tangentbordet igår. Fan vad detta underlättar i, alltså tidsmässigt kan jag säga. Aktivera projektet. Så. Jo, jag ställde in snabbknappar som sagt. Så nu spolar jag med piltangenterna. Fram och tillbaka. Väldigt roligt. Sen zoomar jag in med upp och ner pilen. Zoomar in och ut. Sen kan jag även spela in. Om du ser den lilla högtalaren här vid. Det är den man trycker in då om man vill höra sig själv i hörlurarna. Den kan jag aktivera med F4. Och spela in med den bredvid han är den space. Hallå, hallå, hallå. Så att det kom in där. Sen för att göra ett stereospår av det. Så alltså egentligen, jag har alltid gått in här och där och där, så blir det ett stereospår. Men det är fan så mycket lättare och snabbare att göra det med insert och enter. Fan vad man sparar tid på det. Det är anledning till att du bör skaffa Cubase.